Örebro Hockey Play presenteras av Adolfsons Kläder på Nasdagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Oskar, klar för tre nya år som huvudtränare i i 20 Först och främst, berätta om beslutet att förlänga. Ett ganska enkelt beslut tycker jag. Jag har varit här ett par år och har trivts jättebra. Jag tycker att vi har slagit in på en bra väg och vill vara med på den fortsatta resan. Du var inne på det här, du var här i fem år nu. Kan du berätta lite mer konkret om den utvecklingen som har varit här under de här åren som du har varit här? Nej, men det har hänt jättemycket. Dels på antalet ledare vi har runt juniorerna och sen hur vi bedriver verksamheten i stort också. Och det är liksom ingen mättnadskänsla överhuvudtaget utan det är hunger och vi vill mer, vi vill bättre hela tiden. Så ja, det är som sagt kul att vara med på den här resan. Du och Marcus Weinstock har, har lett i 20 under de här senaste åren. Hur har ert samarbete fungerat? Det fungerar jättebra. Vi har ju lärt känna varandra. Vi liksom reser med varandra. Jag träffar honom mer än träffar min sambo. Vårt samarbete är prickfritt skulle jag säga. Det är full fart här. Hockeygymnasiet var igång här på morgonen. Vad, vad händer för 20 just nu? Ja, men just nu är det, vi är på is två dagar i veckan och sen är det mycket fysträning och se till att vi kommer så förberedda som möjligt till nästa säsong. Här. Det blir en ny grupp, 04or, 05 där utgör stommen i, i laget. Vad, vad har du att säga om, äh, om årets äh, trupp i J20? Många av de som kommer upp till J20 nu var ju med och vann SM-guld förra året så att, äh, jag tror att vi ska ha goda chanser att kunna ha en äh, fin säsong här. Om man pratar om äh, dina egna målsättningar Oscar som, som tränare, vad, hur ser du på framtiden och vad, vad är dina målsättningar med, med din tränarkarriär? Det är väl inget att sticka under stolen med att jag vill, jag vill vara så högt upp som möjligt och jag tittar ju på SHL-matcherna och det verkar ju ganska roligt att få med i den verksamheten men för mig handlar det om att vara så bra som möjligt varje dag och göra det jag gör nu så gott jag kan helt enkelt. Härligt Oskar, vi är jätteglada att ha dig kvar här och fortsatt stort lycka till. Tack, tack.